Det var länge sedan. Det här, mina vänner, är vad jag kallar lyx. Kolla här. Där har vi utkastet på hålet. Vi ser hela vägen ner till korgen. Och ska vi även kika på när de kastar ut på tvåan. Det blir inte mycket bättre än så här. Hör ni den här rösten? Ja, men tjenare, man. Ja, men hej. Jag vill se dig. Det var länge sedan. Är du taggad? Ja, jag är taggad. På paresen? Exakt. Jag har sparat en tröja i typ 2 år för det nu. Jag tror du vet vilken. Vänta lite. Vi har likadan. Var det från när vi spelade Linköping? Nej, vi beställde den här tröjan typ samtidigt. Jag har inte använt den. Ja, du får se då. Är det den vita? Nej, du får se då. Den gröna? Då blir det överraskning. Ja, det blir överraskning. Är det ni två som lirar? Ja. Ja, nice. Såklart. Det blir kul. Det är ju bara typ 2 veckor. Om 2 veckor? Det är efter Swedish Open. Ja, 2 veckor. Ish, ja. Det är alla femte. Ja, det är juli. Ja, men det är om 2 veckor. Ibland så. Ibland är man med. Hur mår du, Tobbe? Jag hört att du har lite ont i ryggen. Mm. Ja. Jag kommer knappt upp i sängen i morse. Men jag kunde ändå kasta lite nu, så jag hoppas. Ja. Jag började gå 3 runder på blå, bara för att känna på de här korta kasten. Ja, ah, men det är okej. Men jag kunde faktiskt kasta lite, så jag är hoppfull. Ja. Jag är nöjd att jag kan spela bara. Man passar inte på en sån här god grupp liksom i första laget. Nej. Så är det. Så är det. Jag har ingen mäktig rulla kan man få. Vill du ha en? Nej, men jag har den i bilen. Jag tänkte ta den på vägen hem. Smutta på. Sponsored by Latitude 64 from Sweden. Linus Karlsson. Det var typ ingen vind för mig där. Nej, det dog helt och hållet. Lycka till. Ha det så bra. Hej. Kör du nu. Ja, detsamma. Jag går ut som second featured, kan man väl säga. Second feature card. Även om inte det är så mycket feature. Det är inga kameror eller sådär. Men jag kommer få gå med Proctor. Så det är väldigt kul. Jag tänker väl att jag hakar på hans tempo där. Idag är det midsommarafton. Glad midsommar på er. Midsommarregnet är ju en dag sent i år. Så för en gångs skull så får vi en solig, mysig midsommarafton. Mm. Förhoppningsvis. Mm. I heard you can't wait to be back next year. I've just had so much fun playing this course. What do you think makes it special? One, just the terrain, the slopes, the trees, the grass, like all of that works. And then I feel like they did a good job of not trying to make it too hard. Mm-hmm. Like the OBs are fair. They're there to punish bad shots, but they're not going to punish like decent shots. Mm-hmm. You know, the par fives are good, the par fours are good, the par threes are hard. I think it flows nice. You know, it's got a variety of shots, mm-hmm. angles. I think it's just a good challenge. Thank you.
Yes. Det är helt kassa då. Yeah, it's on my mind. That choice, but if you're that girl, then I think I'm that boy. Giving it with less resistance, more consistent. Sick of all my pessimistic repetition. Ready for a blessing. Let's get a little bit invested and checked in. Let's get so in, more indulging. We just roll with things. The only thing is questions flowing, left it open. I just noticed. Snabb sammanfattning av rundan. Den började okej. Jag halkade på första 10. Fick ett par, scramblade till med en birdie, 3 putta. Och sen så var jag ganska så shaky egentligen hela första 9 hålen. Jag kände mig inte som mig själv. Och jag hade lite problem med mina, eller jag hade stora problem med mina C2-putter också. Men det vände. Det blev bättre på det blev bättre på back nine. Och det var väldigt skönt att sätta de 2 sista i alla fall där, så jag kom lite under par. Varje birdie var viktig där i slutet, för att imorgon kommer det spöregna. Och jag tror att jag tjänade kanske 1,5 timmar på de där birdierna. Och det kommer bli finare ju senare man spelar. Så det var viktigt. Midsommar! Midsommar, midsommar! Så! Kvällens tårta. Hej! Hey. Är det midsommargubbarna nu? Ja! Ordning på att... Det gör vi, ha det! Vem vill ha det här? Ah. Vågar ni? Ah. Så ska vi... försöka... Jag vet, jag är lite klumpig ibland. Vad pratar du med? Och så... Okay. Gör någonting bra idag, Elin. Snälla! Ja!
Den här funkar nästan precis som en slickepott. La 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 la. Jag har alltid velat göra så. Öppna på egen risk nu då. Okej. Elin har tappat den här i backen. Det är svårt med kast, långa kasten på back nine. Ja, men frontline spelar ju bäst av alla. Ja, du spelar jättebra där. Man måste verkligen tänka igenom varje kast på den här banan. Vinden, vilken längd. Ja. Erik Oakley fick ganska mycket tur där också. Han kastade forehand ganska mitt ute i skiten och höger. På första kastet på gamla fyran, 9-13. Och den la sig mitt i fällan. Ja. Så då var han glad. Sen förstår jag inte hur man kan träffa de luckorna med hans teknik. Men han har ett jädra klipp alltså. Ja. Och det låter ju när han kastar. Men det låter ju efter han kastat också. Ja. Min första jordgubbstårta. Om inte tårtan skulle smaka. Kom igen nu då. Håll ihop då. Ja, kolla. Oj, oj, oj. Men det blev inte gift. Wow. Inte i år. Inte köpt utan... Jag tar den här. Den var så bra. Men de här tar jag. Om igen, så man kunde dem utan till. Wow, Elin. Eller hur? Dunjacka. Ja. Nu kommer den fram. Riktigt bra. Riktigt mysigt. Kolla vilken kväll. Att fira midsommar här på Ale. Jag får 5 av 5 jordgubbstårtor. Vi sätter väl punkt för den här dagen. Tack för att ni har tittat. Och... vi ses imorgon.